Tja hörni, i den här videon börjar jag bara komma med lite goda nyheter. Och det är att det är 15% rabatt i webbshoppen nu på onsdag och torsdag. Så att onsdag och torsdag till klockan typ så 12 på natten på torsdag är det 15% på allting. Så att det är fett nice, för när jag gått i tankarna på att skaffa någonting, typ för någon keps i sommaren, vattenflaska, bra tips nu är det typ så här 45 grader ute, det är helt sjukt. Så passa på att göra det nu, det är superlätt. Bara hoppa in på hemsidan, finns en länk i beskrivningen, eller så skriver ni in adressen här. Och sen så kommer ni se längst upp på hemsidan så kommer det finnas en rabattkod och du bara trycker aktivera nu. Så lätt, ingen mer än det. Så att till torsdag på slutet av natten, midnatt, räcker den till alltså. Hoppas att det är fett bra med er. Idag är det Fortnite, men det är inte den Fortnite-video jag trodde vi skulle göra då. Utan det är tisdag och Fortnite har typ de senaste så här, månaden, två månaderna börjat släppa uppdateringar på tisdagar istället för torsdagar. Så jag trodde vi skulle få testa nya vapnet som skulle kommit idag, en tisdag. Det är en ny FAMAS, alltså en burst rifle som skjuter så här, tre skott åt gången. Ni vet burst rifle som finns i Fortnite. Och skillnaden är att den här är legendary och rare, vilket jag tycker är skitkul. Jag borde inte ha taggat på den, det är det. Så att det var lite trist att den inte kom idag. Eller ja, nu ser jag på onsdag för sig, men den kom inte på tisdagen i alla fall. Annars hade ni fått en FAMAS-video idag. Men när ni kollar på den här videon så sitter jag säkert redan nu och försöker få FAMAS en in-game så fort den har kommit till spelet. Vilket, jag är taggad, jag är taggad. Men det som kom idag i alla fall var nya challenges. Så att de har släppt nya challenges för veckan. Och de släppte en alltså som är lite klurig. Den är riktigt klurig. Och det är att de har släppt ankor. Alltså jag vet, så små så här, ankor liksom. Ni vet sådana man hade när man var liten. De var ju fett trendiga ett tag med såna här gula små badankor. Och så var någon så här, kom någon sån här butik mitt i Stockholm. Alltså jag fattar inte, hyran på den butiken var så sjuk. Där de sålde bara ankor. Alltså det var så här väggar och väggar och såna här badankor. Och de hade alltid något så här kamouflagefärgade typ så här efterländer. De hade typ så här, alltså de hade alla sorters ankor man kan tänka sig, det är helt sjukt. Det gick i konkurs rätt snabbt och jag menar, man köper en anka och sen är man nöjd, så man så här återkommer varje vecka liksom. Men det finns i alla fall jättemånga, jag tror det är 20 stycken ankor i på kartan och de borde ni se på skärmen just nu vart de är. Och det är riktigt nice ankor. Jag försökte tänka på också i att jag tog en rutt som man kan typ få på en eller två matcher beroende på hur mycket tur ni har med cirkeln och typ så här bandage och medkits och large pads och sånt. Men jag rekommenderar att ni kör i 50 vs 50 läget för att få den här, för då har man mycket mer tid med zonen och det är helt enkelt lättare i 50-50. Det tycker jag i alla fall med tanke på kartan och sånt hur den rör sig. Så att det är superlätt, bara spring fram till en anka, ni kommer höra en kvacka eller så ser ni nu på skärmen vart de är liksom. Och så bara går ni fram, håller ni ner, söker ni ner eller så blir det fyrkant eller något på PS4 och Xbox. Och så bara söker ni en, får den, tappat och klart, går vidare till nästa. Här har ni i alla fall allt ni behöver challengen. Och jag är taggad alltså, imorgon så ska jag sätta mig och köra lite FAMAS. Tills dess kommer det bli fett grymt. Och förhoppningsvis hjälper jag lite med ankorna så att ni vet vart de är. Ifall du tittar om det är förnätt så gärna droppa en kommentar där nere ifall ni vill se mer sånt här i framtiden. Alltså jag är lite sugen på Salty Spring faktiskt.
Jag tycker om det området. Och sen bara klubba därifrån och... Det är typ alltid i mitten liksom. Ja, men det är det. Och det är så här, alltså jag gillar tiltade området, men efteråt så här, antingen springer man till Shifty Shafts eller så springer man till Lutlek. Alltså det är så här astråkiga ställen. Det är inte ett nice område att vara på liksom. Det är det. Nej, precis. Men typ så här, man är retail och Fatal Fields området med fängelset och allt, det är så här. Jag vet inte, det känns som så här gamla Fortnite liksom. Jag gillar det. Har du sett den här glidern jag har? Ja, jag har sett den. Ah, jag vet inte, jag gillar inte den jättemycket alltså. Jag trodde det var ascool om man såg den såhär Battle Pass-koppen. Men den ser så jäkla sjuk ut. Har en extra rifle till dig ifall du behöver? Ja, tack. Jag är precis hjälp. Släpp ut den där. Jag går in och köttar med huset där framme. Ja, men jag är inte den som är sen på att hänga på. Åh, oh, så precis. Åh, oh, det är två pärsar. Kom igen då, titta fram! Sorry, oh, du tog den där inne, det är ingen fara. Ja, så jag hade ett HP, jag försökte bara få fram honom hela tiden. Åh, jag trodde det var en John Wick. Jag kissade på mig. Det var en John Wick som var inne senast, jag bara, han lever! Han återuppstod. Ja men typ. Ja men du skulle sett ett otur med mina timing, för jag säger pre-fire, så jag trodde han skulle komma ut och titta ut och bara bli skjuten direkt. Så fort jag slutar skjuta, alltså han hade inte kunnat räkna, då tittade han fram och bara, hello! Det var så jäkla drygt. Okej, så är det tre personer dött här som vi vet om. Kanske fyra. Vi får se om de har tillskåd så här alltså. Skulle behöva en shotgun. Ja, jag har bara min alltså. Jag har en... Eller, här finns shotgun. Det är folk i Broken. Där, okej. Okay. Jag ska bara ta kista här, att det är skitmycket kista. Jag går ner i sneak istället. Ja. Nice. Åh, du vilken kista, eller vadå? lila rocket och storsköld. Nej. Jo, det är fantastiskt alltså. Jag kommer till det. Ja. Det finns en kista på taket där förresten också tror jag. Inne i huset, på övervåningen. Åh, vad han taggade mig. Kommer, jag kommer. Han är hårsad dock. Jag springer mannen. Han är där. Ja, jag går upp på taket och tar honom. Han är nära, precis utanför. Kommer. Jaha, okej. Okay. Snyggt. Bäst i världen är man. Ja, vad fint. Det var bara Raven eller? Ja, han var själv. Okej. Okay. Så lite bandage hade varit bra. Ja, du, jag hörde kistan så jag går och... Varför har jag inte... Du tog den eller? Nej. Jag hör inte, han kanske springer bort den, vart ärligt. Eller? Nej, här? What? Jag har helt dum i huvudet eller vart? Nej, jag hör den också alltså. Eller den är garaget. Det är det den är. Eller? Va? Nej, inte där. Vart är den? What? Du hör den? Ja, visst hör jag. Men för jag... Är den här? Nej, här är den tror jag. Här är den. Ja, hittade. Måste, badrummet här nere alltså. Ah, okej, okay. Shit vad, oh, slurp. Slurp där. Finns, men inget. Inga bandage. Nej, vad sjukt, alltså jag öppnade inte den dörren. Och när jag såg att det var knas, jag skulle springa till det. Så jag borde ta öppna dörren på vägen. Men sen så jag bara, men jag måste kubba upp liksom. Nej, vad sjukt. En till, två till längst ner. Japp. Ah, 46 på honom, han är vit. Kolla på här. Kom igen, rakt in. Oj, fick han! Gjorde du? Det var snyggt! Åh nej! Åh, snyggt var det! Nice var det! Ja, det är åh, chug. Åh, den kom ju som ett brev på posten. Ja, lite för sent, men man är väl glad när det kommer fram alltså. Ja. Jäklar. Det var nice, stackars deras hus alltså. De hade ju bara ingen chans. Det hela huset är borta liksom. Ja, det var det verkligen. Det är ju mäktigt med Thanos, och man bara... Ja, jag vet. Jag stod ner hela Trump Tower i tilten alltså. Det var ju galet. Jag kollade den videon så. Jag var helt borta. Det var så jäkla känsla. Fan sjukt. Jag har en liten campfire som, eller för sig är 90 åka. Behöver inte stressa. Jag har också en camp. Nej, det hade jag inte. Det var du som tog. Ja, just det. Vi fick den från Chug Drug-gänget. Och du, det är en kille i huset.
Ja, oh, det är en kille. Så jäkla synd om honom. Åh, oh, spola sitter inne. Vad gör du? What? Han såg så jäkla sjukt ut. Du aktiv befäll och det här känns lite suspekt alltså. Åh, oh, jäklar. Nej, de hade inga grejer. Skit också. Men vilket gäng. Det var liksom så här, vad är det som hände? Jag var så förvirrad. Här sitter de och gömmer sig. Ja. Och så var synd för dem, de bara hör den rocket och de bara, ah nej, varför? De bara, varför oh, har den en rocket och varför sitter vi i samma hus som honom? Det är sjukt. Jag la rockets där bak, två stycken. Du gjorde, nice tal. Det var någon snubbe i Dusty Deep på det, såg han i Vita huset. I mitten eller? Ja, oh, precis. Ja, oh, jag såg. Ska vi gå, ja, oh, jag ser en kista där också. Mm, det finns typ tre kistor i hela området och de har inte tagit alla. Ja, okej. Okay. Alltså det är faktiskt rätt många kistor här. Ja, men det är okej okay nog för att fightas i början liksom. Free game så funkar det. Alltså det är ändå 5-6 stycken tror jag. Ja, det är ju alltså, det är för sig så tokigt. Ja, just det, alltså, just att man kan döda folk rätt snabbt. Då kan man bara gå till alla kistor i lugn och ro. Kommer man då? Han var så lonely. Jaha. Hade han någon... Åh, oh, han hade dricka alltså. Ja. Yeah. Fan att det fanns en minisköld där först, men... Ja. Det får bli bra. Det ligger minus, det ligger minus. Åh! Räddaren i nöden. Vad sjukt att de var låghjälprad. Ja, verkligen. Helt öppet. Ja, en jävel. Ja, det är bra. Det är bättre än inget. Det är sjukt mycket bättre än inget. Tack så mycket. En kista här, så det kanske är en stor till. Ja, oh, nice. Jag har en plats här ifall du behöver carry hjälp, alltså. Eller ifall du kan ta en sån här bandage som ligger bak som du kan ta. Ja, jag kan byta ut pistolen så kan jag ta med bandage också. Ja, okay. Faktiskt. Ja, men då är en plats ledig ifall du vet att du ska få droppa. Ja, ja. Okej, du ligger kista också i Dusty, gamla Dusty-huset. Jag går upp och checkar. Alltså här är nog kistor kvar i hela detta område. Ja, men jag vet, alltså var det ingen som landade eller vadå liksom? Och det ligger en stor till stor dricka borta. Jo. Vad är det som händer? Jag kan stacka dem sen. Ja, gärna. Jag går och checkar kistan uppe. Vi har supply drop, men jag såg inte riktigt vart de var. Minigun. Ska jag ta LMG eller ska jag ta minigun? Nästan LMG, va? Ja, helst ingen. För min helst ingen. Vadå då? Jag tycker inte om att stå helt öppet och pika och bara... Hela kartan ser det liksom. Nej, inte det. Launchpad, det funkar. Det kan man vara glad för. Ja, en till kista. Alltså, vad loot vi hittar. Vi borde ju inte hitta så mycket, känner jag. Det känns liksom fel. Mycket. Ja, men faktiskt. Faktiskt. The supply drop är inte långt borta. Jag är så god att ta den. Den ligger southwest, typ mot hit, tror jag. Den droppar ner om 4 sekunder. Ja, där jag uppe på den sitter, den sitter i trädet, ja. Åh, vänta, är det någon snubbe som står? Eller? Ja, det är folk på berget som fight. Ja, det är ju fight på berget, mannen. Alltså, riktig fight på berget. Alltså, sjukt fight på berget. Dit. Ja. Jag ska bara ta supply droppen snabbt. Ja, men vi vill ta oss upp innan de ser oss, annars är vi döda, alltså. Får lite på trädet för kämpet. Åh, vad sick, den droppar. Guldig rocket, så ifall du vill ta den. Annars ska jag byta bort min lila. Jag ser nästan bättre att du tar den, annars får någon annan få den. Kan du utta den med då? Yes. Snyggt. Alltså, jäklar, alltså men på riktigt. Alltså det är liksom världskrig. De har börjat utan oss, mannen, skynda. Vänta på mig. Ja, det låter askul alltså. De har ju fan jäkla vad det som alltså det är sjukt. Alltså de har fightat sen jag var borta i Dusty huset. Ja men typ. Här är någon som har dött eller droppat saker. Här kommer vi redan för runda 3. Jag undrar, alltså de har fått att de överlevt den här fighten. Och sen så kommer vi hit och bara tjena. Från ingenstans, jäkla oförskämt av oss. Jag tycker synd om dem på riktigt. Jag är lite rädd att det ska gömma sig någon när det är trävraket eller vad det är. Eller? Ja, han dog ju inte helt. Han blev bara knockad. Ja men precis. Han blev bara knockad, ja. Jag ska bara ta en sån här. Alltså vi har ju så mycket loot som ligger så att vi inte...
klara av. Ja, jag vet. Vi får inte med oss allt. Nej. Grenade launcher, minis. Oh, där har han. Uppe på berget. Vart är den där då? Alltså det är en jobbig fight att ta mot dem. Oj, så jag kanske bombade dig där. Åhåhå! Åhåhå! Du fick jag! I luften, mannen! I luften! Det var det coolaste jag sett, alltså. Det var så... Jag vet inte, det var bara burst. Jag burstade bättre av honom, alltså på riktigt. Det var bara taskigt. Du, nu kommer för sig den här jacken. Jag ska bara ta medkits natta, eller hinner jag? Nej, du, jag vet inte, jag tror inte hinner. Jag behöver shield sen. Du men behöver det. Jag har 7 minisköldar, alltså. Och sen, jag har ingen stor, det ligger... Det ligger en stor där nere, mannen. Det ligger en stor där nere för att hinna. Jag hann inte få med mig, så jag har för mycket loot. Jag fick lootpanik. Lootpanik? Ja, men på riktigt alltså. Det, liksom, det gjorde ont i hjärtat att lämna sig bakom skiten. Ta stormen mycket, eller okej? Okay? Nej, det går bra. Ja, okej, okay, nice. Jag får ta lite banan också. Ja, jag har en campfire vi kan missa vid. Åh, verkligen impulsproffs alltså. Vi springer snabbare än stormen också nu, så att det är lätt. Nice. Shit, var 11 pers kvar och så här mycket... Eller så här stor cirkel. Va? Är det bara 11 kvar? Vad har alla tagit vägen? Jag vet inte. Vi landade med Salty, dödade typ 3-4. Gick till Dusty, dödade dem på berget och sen hit. Alltså, va? Alltså, det är lite så när challenges kommer. Nu ja, landar liksom sant. Alla i Tomato Town. De landar det är Greasy. Faktiskt sant. Alltså Tomato Town igår när jag landade där, det var sjukt att jag var med. Alltså det var på riktigt, alltså 45 personer. Jag hade tur och fick en shotgun, så att efter det så var det bara liksom, det var såhär gun game. Döda någon som hade vapen, tog deras vapen. Döda någon som hade vapen, fick en bättre vapen. Alltså det bara gick framåt. Men det är lite så, det är typ 25 dagar i Tomato, 25 dagar i Greasy, och sen så är det ja. Några i Tilted liksom. En på berget. Där. Taggad. Han har ett HP på riktigt, stackarns dag är förstörd. Alltså, det var fan vad synd honom. Du träffade honom så fick jag en 24-24. Alltså, det är inte okej. Okay. Det är så sorgligt att jag fick synd av honom. Och så var som rocket på det. Alltså, vi är så taskiga. Vad har han förtjänat? Nej, och så död honom. Han förtjänar bättre. Alltså, vilket liv. Skamsorg, han var inte beredd på det. Det bara hände så... Åh, han har på det. Prova en årskap. Okej. Okay. Under oss. Jag ser han. Rocket honom. Vad är det som händer? Döda honom. Nice. Nice. För mycket loot för oss. Ja, vi har alldeles för mycket att välja på. Åh, oh, skit. Alltså jag hade inte tackat nej till oss. Behöver du rocket eller? Alltså jag är 14, så att hur mycket du? 31. Ah, nej, men du kan ha dem, mannen. Det är okej. Okay. Någon som bak från Dusty, va? Tror jag. Eller? Åh, taggad. Han är under berget, precis vid tunneln. Där alltså, men du, jag tror... Han är knockad. Snyggt. Jag tyckte jag hörde skott från Dusty där vi sprang ifrån, men kanske är helt dum i vett. En uppe på berget med botta 120 typ, uppe vid stenarna. Ja, där. Åh, han är taggad. Nej, vänta, knockade jag... Jag knockade honom. Hans polare kommer där bakom och ser han. Ja. Och han har sniper. Jag försöker se om jag kan knocka han som ligger där borta alltså. Och han hoppar rätt in i den. Gör han. Kommer den nå fram, det är det jag tänker då. Ska jag rocket rider dig? Vänta. Han öst på. Alltså han ligger där. Nice! Oj. Splodade honom. Nej, jag fick han med ett skott. Aha, snyggt var han. Men han nere vid tunneln, han lever fortfarande. Eller då? Jag vet inte. Jo, de har byggt där nere i sig. En uppe på berget till. Vart då? Bakom, du ser huset där. Ja, där. Ja, men då är de där nere, ja. Alltså, jag kan inte träffa någonting. Ja, jag fick han. Hans polare är taggad också. Ingen sköld. Nice. Du, vi behöver spröra på sig faktiskt. Jag tar och springer mot dem. Jag är efter. Nice, mannen. Åh, där dog jag. Träffade jag honom med min rocket alltså? Ja, det måste jag. Jag sköt den för kvartsen, jag skojar inte alltså. På riktigt. Hade tagit en kaffepaus mellan liksom. Sen bara, där fick jag killa, okej. Man tycker att de borde ha hunnit bygga efter. Ja, eller hur?
Jag har åtminstone hört den komma från andra sidan stan, alltså. Han är där och studsar omkring. Jag ser det. Där dog han. Bra jobbat. Han shoutoutar sin Twitch i sitt namn. Det kommer säkert hjälpa honom fett mycket. Alla kommer gå in och kolla. Åh, oh, kolla, där är snubben som dog och rocket. Men han ska gå in och checka, alltså. Här ligger Scar till dig, man. Oh, nice. Jäklar, hur många teams var som dog? Det är typ 3-4, alltså. Ja, ja. Nu är det så jäkla loot-problem igen. Nu är det för mycket grejer. Jag får inte ens upp något här, alltså. Jag har 83 rockets. 83 rockets, ska du droppa lite? Ja, absolut. Shit, oh, Lars var där framme. Tack bara. Jag är 999 av allt, alltså. Det är helt chill. Ja, jag med. Ja, jag ser. Vill vi... Ja. Det kommer ju vara helt rocket game, detta. Jopp. Det är... Jopp. Åh, han var ingen bra. Åh, Nassan är död. Han är död av någon annan. Det är någon som är close med rifle, det ser ut som. Oj, jäklar. Åh, jag är död av honom. Oh, han hoppade in i den. Är det någon till där, eller? Nej. Jag vet. Jag tyckte det såg ut som att han sköt på någon, men... Ja, men eller hur? Nu har vi lootproblem igen. Åh! Oh. Oj, oj! I trädet! Upp i trädet! Vad är det som har... Va? Och vad dog den sista? Va? Vad dog den sista? Mannen, vad händer? Alltså, vilken jäkla match! Var kom han ifrån? Han satt i trädet! Han måste ha launchpadat in där och sen det var det, hur man kom det in. Var det han gjorde, det var därför han launchpad där ju. Jag fattade inte att det var någon träd. Jag bara vart igen, för jag hörde skotten. Vad sjukt. Och han var sista. Jag vet inte, det fick 3 pers där på slutet, men... Jäklar, ja. Vi... Jag rensning utav ett slik.